Okej, och vad har vi här nu då? Ja, nu är det bättre faktiskt. Mycket bättre. Okej. Seriously? This light's not good. Okej. Det ser ju rätt bra ut. Än så länge. Och sen går vi ut till vardagsrummet. Varför visar den inte? Åh, gud. Här är det. Här är det, ser ni. Gränsen till okej. Här vid datorn. Det är inte så farligt. Det är gränsen till okej. Inga större utstrålningar. Och hur är det här på balkongen då? Här är det fortfarande okej. Här kan man ju sitta. Men så fort man kommer vid sidan av den här betongväggen så blir det ju värre. För vi har ju en mast där. Det vi har här. Där finns också generatorer på andra sidan. Inte på det första huset, men på det längst bort det huset. Men sen ska vi fortsätta kolla läget. Så just det, vad har vi här då? Här när vi kommer ut. Ja, där är den. Okej. Sen går vi in igen.
Work on betongväggen är det ju rätt bra. Här är det mycket bättre. Okej. Här i hallen är det verkligen okej. Här i hallen är det väldigt okej. Här i badrummet är det otroligt bra. Helt otroligt bra. Så är man säker så får man bada. Badrummet är rätt isolerat. Det här är hallen. Det är bra. Ja. Sen vad är det i köket? I köket. Fint, verkligen fint. Och här vid fönstret. Varför är det inte någonting här vid fönstret? Vid det andra fönstret var det rätt mycket. Det var 27:30 i rummet bredvid, på samma sida. Men här finns det ingenting. Okej. Sen är jag intresserad av att titta på det här. Mikrougnen. Den var ju förskräcklig. Jag har stängt av den. När jag upptäckte vad det... blåser. Stängde jag av den. Ja, det är strålar rättare sagt. Men nu ska vi sätta på den igen. Oj, oj, oj. Det här kommer vara vidrigt. Så mycket det kommer stråla. Det måste vi göra. Gud vad jag har använt den här ugnen tidigare. Utan att fatta hur mycket det strålar. Så. Så. Och nu ska ni se vad som kommer hända när jag sätter på den. Den här mikrougnen. Igen. Vad som händer nu då? Den här ramlade. Men jag överlevde. Så. Nu sätter vi igång. Sätter på 30 sekunder. Ingenting hände. Kanske här. Åh! Nu, kolla. Jag förstår inte. Den visar, men inte där. Den har fastnat.
Jag förstår inte, den visar inte rätt. Vad konstigt att den visade farligheter. Men den ramlade ju. Varför visar den farligt? Men ingen ändring händer med dem där. Jag måste sätta igång den igen. Oj gud, fan! Run baby, run! Och nu går jag iväg. Långt. Och det är fortfarande farligt. Fy. Ser ni hur farligt det är med mikrougnen? Det är fruktansvärt alltså. Och jag har stått här. Fyrtio sekunder. 50. Åh gud alltså. Kolla vad den... Den blåser ju på alla. Så vi går... Åh gud. Bort från den. Det är lite bättre. Jag går närmare. Kolla, vilka otroliga värden alltså. Visar. Röda skador. Det är rött. Det lyser bara rött. Åh gud alltså, vilka fruktansvärda värden. Men nu går vi bort från. Nej, jag kommer inte sätta på den igen. Så det här är utanför. Utanför mikrougnen. Men nu fortsätter jag... Kolla. Varför blev den så ljus? Vi ska kolla nu... Det här rummet. Vid fönstret. Det är den här sidan där vi har masten. Så det finns mycket värre läge här. Men här vid väggen, vid hörnet, bort från fönstret, här är det bättre. Men ändå så är det sämre än på andra sidan, där i köket. Och... Ja, så är det. Nu har jag gått igenom hela lägenheten. Men ett är säkert. Mikrovågsugnen kommer jag ta ner till källaren. Jag kommer inte, det är väldigt, man ska inte slänga det så där heller bara. Nu går jag till mikrovågsugnen. Försöker göra det bättre den här gången. Det blev inte så bra. Nu ser ni mikrovågsugnen. Och mätning innan man sätter igång den. Så. Och nu ska vi sätta igång den. På 50 minuter.
40 sekunder, ursäkta. Och nu sätter vi igång det. Nu ser man bra vad som händer. Gud är Gud. Gud är Gud. Milda makter. Nu går jag iväg från den. Men ändå så är det jättemycket, kolla. Det är jättemycket, jag går ut nästan och det är fortfarande mycket. Det är det som är mikrovågsugnen. Jag är utanför. Och det är fortfarande för mycket, jag är utanför köket. Och så fort den har stängts av så ser man effekten här. Ja. Förstår ni vad mikrovågsugnen är nu? Det är inte så mycket maten som blir farlig. Som själva processen för oss människor. Vi ska inte vara i samma rum i varje fall. Men jag vet inte om hur farlig maten blir egentligen av mikrovågsugnen. Men ett är säkert. Den ska inte vara i köket när den fungerar. När den är på. Okej. Det var ju det för idag. Nu stänger jag av den här härliga mätaren från Cornet. Och tackar för idag. Förresten, här är reklam för den. En gång till. Cornet Micro. En gång till. Cornetmicro.com. Ni kan hitta det. Kostar ett par 1000 cirka. Men vill man få hälsan i behåll och fertiliteten, då får man ju satsa och kolla. Lycka till om gudarna var med oss.